Kajson. Härligt skott och vilket mål han gör! Robin Kajson! Oj, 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 oj! Det där kommer också segla upp. Han är bekväm där med sin vänsterfot. Kajson, han går fint fram i mitten och Kajson! Åh, vilket mål! Vilket mål! Vilket strut han gör! Robin Kajson! Smeker upp den här bollen mot krysset. Ja, jättebra spelat. Bra släpp också av Crespo. Den sitter otagbart för Amos. Perfekt. Kajson som lägger fram bollen till sig själv. Och så slår han till helt otagbart. Det ser spännande ut. Tre AIK-spelare finns i straffområdet. Här kommer inlägget. Den går mot Kennedy. Igbona Nike i stolpen. På retur innan det mål. Ledning för AIK 2-1. Samtidigt som Kajson bryter sig igenom, fintar och Kajson, oj, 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 oj! Ja, det är så snyggt, så vackert, fantastiskt mål av Kajson. Och det är 6-0 för AIK. Visar bollen och så gömmer vi den bakom och sen har vi Jonsson uppe på läktaren och köper korv och så har vi nu Aske som är väldigt, väldigt hjälplös och en prydlig chip i bortre hörnet. Här är Kajson. Nu skjuter han själv! Åh, ett drömmål! Titta på Robin Kajson! Wow!